Jag vet inte. Inte nu i alla fall. Alltså jag har just köpt både Hornet och Harrier, så att jag klarar mig. Harrier är nice också. Harrier är riktigt jäkla trevlig. Men sen har jag lite aversioner mot Astplan, även om det är väldigt modernt på något sätt. Så. Alltså tekniskt sett så är det ju mellan Östplan. Ja, alltså det är ju lite kul med Udda, det tycker jag också, men då gillar jag nästan 339 bättre som... Det flygande pianot. Nej, men jag är nog... Jag sätter navn nu. Jag kommer fortsätta ha en... Kan man göra blinka, eller? Jag kommer fortsätta ha en aversion mot den där 339. Ja, det verkar funka. Det verkar funka. Yes, den här jävla massa... Inte förtjust alls kubbar i den. L16. Ja, när jag tror att trean är klar då. Eller behöver jag någonting mer nu då med Link 16-grejerna? Jag har satt flight lead till No. Nej, jag tror inte det. Vad hade du satt till No, sa du? Flight lead. I och med att vi inte är i samma grupp rent i uppdragseditorn, så kommer vi inte se varandra som blåa prickar med flightnummer ändå. Nej, okej, så kanske kvittar. Sen vet jag inte, det finns ju en som heter XMT, och så trycker man off. Trycker man på den står det XMT L16. Jag vet inte vad det är. XMT betyder men transmit. Jag brukar aktivera den, det låter så tryggt. Så jag kör L16. Okej, jag kommer börja taxa inom en minut så att herrskapet vet om det. Ja. Jag bara trippelkolla så att jag har allt som jag ska ha med mig här. Det vore lite tråkigt om jag hade glömt någonting, som navigationen. Ja, visst var det det du gjorde förra gången? Alltså du hade inte programmerat den heller, va? Nej, men det lyckades jag göra i luften. Ja, det var ju bra. Så, jag bara slog in siffrorna och bara liksom hur... I värsta fall så hittar jag faktiskt The Sochi från Anapa. Det är inte svårt att följa kusten. Men brytpunkterna innehöll ju också data för vart jag skulle behöva lägga mig i holding pattern. Den här har ju också data cartridge kontakt. Ja, det har JF-17 också för den delen. Ja, det. Shooter taxar. Åh, oh, sorry. Alltså det Springfield är en taxa. Alltså det har gått mycket, det har gått troll i det här uppdraget, så enkelt är det bara. Alltså Formel 1 är fix som var. Ja, det kör ju mellan hans wingman också. Eller. Två taxar. Ja. Tre taxar. Jag kommer inte vänta överdrivet länge, utan jag tänker bara dra ut. Hur blir det här nu då? Var försiktig, akta Globemaster-planen. Alltså, Viggen 16, Viggen 16. Tänkte inte på att han var två. Ja, det hade varit kul att se om man körde ut i banan sådär, vad som hade hänt. Formel 1 Airfix, tydligen. Alltså går det inte på två hjul i kurvorna där man ser. Det är därför jag inte gillar den här kärran på marken, för man ser den går väldigt lätt att få upp i fart, men har inga bromsar. Det är liksom en Ferrari med... Shooter ställer in på nav och sticker iväg. Bromsar från en 240. Cykel. Don't trip. Särskilt om du kör två stycken GBU-10 på vingarna, då välter man. Shooter rullar. Just det, så är det att JF-17 har auto-rotate. Oj. Så man bara gasar, så rotate den redan. Shooter går in på solet. Jag satt och kollade videon om targeting-podden på den. Den har ju viss konstig logik när det gäller vissa grejer.
När man zoomade in, alltså istället för som på västplan, det här field of view, att man ser ungefär vars gränserna går. Så gråskumt ut när man zoomar in. Maxmil mot brytpunktet. Ja. Sure of the traffic. Springfield for your ship F-16. Taking the active. Springfield 1-1. Able to clear for takeoff. Ska vi trimma om planet lite också så att vi inte har en lite konstig angle of attack under hela flygningen. Vi är lite baktunga nu. You are cleared for takeoff already. Climb 300 at QFE 29.39. 3 redo. 2 redo. Broms. Springfield 3-1. Gas. Clear for takeoff. Släpp. Springfield 1-1. Able to clear for takeoff. V1. Springfield 3-1. Able to clear for takeoff. Shooter har 1-5 till brytpunktet. Springfield 1-1. Able to clear for takeoff. Rotera. Satan, jag hamnade i din vart. Springfield 3-1. Able to clear for takeoff. Det vart ingen snygg start. Det är okej, F-16 är inte ett snyggt plan. Nej, jag tycker inte den är så snygg heller, men vissa... Alltså, jag tycker F-16 är tråkig. Alltså, det som får mig att tycka om... Det som får mig att tycka om... JF-17, det är samma sak som får mig att tycka F-16 är tråkig. Jag köpte den för att jag visste inte när JF-17 skulle komma ut. Jag trodde att JF-17 skulle dröja till nästa år. Jag går ner på 95. Dessvärre var det ju det i det antagligen ville också. Till... siktar väl på 20 000 fot. 20 000. Så jag har fan tappat dig. Ja, jag ser bara 2. What? Facklar. Oj, uppe till vänster. Vision du tar. Ja, där. Okay. Där är grupp. Shooter svänger in mot brytpunkt 2 och det är mer än 20 mil till Sochi. Släppte du en jävla massa facklor? Nej, jag försökte programmera men jag kom inte in i rätt meny. Det är inte lika långt idag, men det ska vi se. Nej, vi känner det. Nästa gång blir det en öl mindre. Så det spännande. Kör lite BFR. EBK och inverted. Ja, men nu är ju läget. Shuru ligger på kurs mot brytpunkt 2. Start strax under 600. Shuru planar ut med hjälp av trimknappar. Jag är på din femma. 4. Fia flickan säger att ni inte får dricka öl när ni ska flyga. I alla fall för en liten recap av briefingen. Eftersom vi är några fler nu än när jag körde igenom briefingen senast. Så lång historia kort. Det flyger just nu 8 stycken Blackjack, eskorterade av 4 stycken Eagles för att anfalla robotkryssaren Moskva som ligger skadad efter ett ubåtsanfall. Springfield Flight, jag går mot waypoint 2, en liten högersväng. Jag uppfattar Springfield. Jag kallar den norska svängen. Funkar autosequence nu på waypoints? Jag vet inte, jag bläddrar fram manuellt. Ja, jag kör manuellt det också. Jag tror den funkar, men jag har som grönt först man tar den. I alla händelser, vi kommer slå till mot det närmaste fientliga flygfältet längs med kusten, vilket är Sochi, vilket kommer ha 2 stycken fördelar. Dels så kommer vi förhindra att Sochi kan skicka enheter för att slå till mot bombarflottan.
Och dels så kommer vi antagligen överraska en massa flygplan på marken. Det hela görs extra roligt av att vi kommer få understöd av ett av bombplanen då. Och det bombplanen kommer låtsas få motorproblem. Och då kommer Colt Lead anropa oss och låtsas som att hon blir body spiked. Då vet vi att bombplanet bryter formeringen. Och om allt går som det ska, då kommer kryssningsrobotar som slår ut luftvärnet och basens ammunitionsförråd att landa 16:40 i speltid. Och här har vi då det briljanta. Eftersom fienden inte vill förlora sina flygplan, då måste dessa flygplan lyfta. Och det är därför vi har våra norska herrar i luften med AMRAM-robotar och Sidewinder-robotar. Så att de får hantera allt som kommer i luften. Och vi i Viggenplan får äran att spränga sakerna som finns på marken. Någonting Viggen gör synnerligen bra. Vi har också... Shooter har visuellt på Galens... Cold lead, pushing east. Jag ser Galensik där borta, det brinner fortfarande. Ryssarna verkar inte riktigt ha skyndat sig med att få dit brandkåren direkt. Vi ligger bra till, det är ungefär 20 minuter till robotarna träffar. Så vi ligger... Viggenformeringen ligger... gott i tid skulle jag säga. Och det gäller er F-16 också. Nyckeln till det här uppdraget... Ja just det, jag lade till en gåva till er. Ni borde se honom på länk 16. Vi ser inte call signs på länk 16, så vi ser inte om du har Santa One där. Han heter någonting annat, men han flyger rätt högt där och det är ett tankningsflygplan. Mm. Ja. Det är utifall att ni behöver det, tänkte jag. Ja, men måste köra någon gång. Hinner nog inte idag. Jag skulle tro att jag har ungefär lika lätt att lufttanka i den här kärran som du har i din. Det är nog en... Alltså, du pratar med en person som aldrig... någonsin har lyckats lufttanka i BCS. Aldrig! Men F-16 är rätt enkel. Den är typ lika enkel som Hornet. Burn! Jo, alla säger att den är enkel. Ja, men om du lär dig F-14 så kommer du tycka att alla andra är... Vad fan håller du på med? Är det full flygning där borta hos norrmännen, eller? Det har varit lite trångt. Jag tror jag lägger mig på vänster. Det är någon som jetwash-surfar. Jag kan ge dig en liten lycka. Det har varit så jävla tajt. Ja, det är my bad. Är det någonting som jag vill att ED lägger till så är det en förmåga att ta bort den här has taken a screenshot-notisen. Man kan ta bort... Kan ta bort det, va? Nej, man kan ta bort väldigt många saker, men inte den. Jo, för när vi kör MA-uppdragen så syns det. Så frågan är om det är... Ja, jag vet faktiskt. Om den försvinner när man försvinner... F2 kanske försvinner. Om det... I alla fall... Jag håller med, jag stör mig på det också själv. Det är jag som tar screenshots. Jag har gjort mig skyldig till den här också. Ja, alltså, jag också för den delen. Så vi är alla lika goda egoister. Eller narcissist. Flygplansnarcister där är väl det, borde väl termen vara. Framförallt när man under en sån här flygning bara, ja, men det här är en så bra fotovinkel, då ser vi till att verkligen ta en bra fotovinkel här också. Här har vi för övrigt bombplanen. Cold lead, body spike. Yes, där är signalen. Ett av bombplanen kommer nu att bryta formeringen och fälla lite robotar. Detrimentosumus, jag kan svara på den frågan. Det är Jussi.
I alla fall om du är finlandssvensk. Ni hör att det börjar snarka, då får ni hojta. Vi har 13,5 minut till brytpunkt 3, där vi är precis framme för att bryta in mot basen. Ja, fattigt. Detrimentosumus, tror du att 84 robotar räcker mot Moskva-kryssaren? Jag lyckas inte trimma den jämt, antingen ska man få mycket upp eller så. Alltså jag har inte rört trimmen sen vi lyfte. Jag tror att man ska nog undvika den nästan. Ja, inte första fältlast. Då kan man börja. Så jag behöver justera mig lite på stolen. Så. Hornet, den autotrimmar ju riktigt nice. Rätt snabb på det ju. Den här tycker jag är lite säkert. Ja. Om den ens har det, men det gissar jag att den har. Ja, tre. Om jag släpper med, då kommer du vara den första som vet det. 10 mil till målet. Eller sagt, 10 mil till brytpunkten då det är dags för mig att börja cirkulera i väntan på att robotarna landar. Ska vi köra den där loopingen igen, eller? Ja, precis. Det här kommer sluta med att jag ensam flyger in över Sochi. Är formeringen ser rätt snygg ut dock. I got a good Polaroid. Alltså lite utåt. Det här med att vara fotografiskt lagd, det översätter sig dessvärre bra till spel, vilket gör att man letar bra vinklar hela jävla tiden. Mitt plan skulle kunna gå i vattnet just nu. Nu gör det inte det därför att höjdhållaren i Viggen är så jäkla bra. Den är faktiskt läskigt bra. Springfield Flight, jag drar lite vänster. Fiaflickans kunskaper kommer bli ovärderliga om vi någon gång har några personer i finsk tjänst. Alltså, de har inte animerat pilotfiguren på samma sätt som i Tomcatten i den här. Så kul när man kan sitta och göra nicka åt folk och så. Ja, men jag tror Tomcatten är unik. Alltså att den har absolut bäst. Ja, jag tror det. Man skulle ha såna handsignaler också. Ja, det hade varit coolt. Ja, går ut på rakers. Guida finska flygvapnet, det låter jäkligt skoj. Alltså visst måste det finnas finska skins till Hornet då? Ja, det gör det. Ja, ja, det gör det. Ja, det måste det göra. Ja. Jag tror det finns standard. Ja, visst hade de lagt in ett sånt. Alltså det finns som standard, man måste bara flyga som Finland för att se det. Aha, okej. Men var det en confirmed bug det här med att, för det var som jag skrev till Jonathan, att jag har ju bara det här skinnet till F-16 nu, det är ju det. Jag vet inte. Så inte, var det inte någon som sa att om då, man valde USA så fick man det amerikanska skinnet? Jag tror det. Jag fann att det var så. Jag testade någonting förut. På F-16? Ja, precis. Ja, nej, för jag brukar ju välja den i Mission Editor. Det är ju default USA ju. Då får jag. Ja, för jag valde någonting annat än Norge som, och så fick jag inte upp några skins alls. Och då, ja. Ah, ja. Det funkar inte än så länge helt som det ska i alla fall. Shuri ligger bra till. 10 minuter till robotarna är robotarna har precis släppts iväg. De kommer att träffa om ungefär
Ungefär 10 minuter om allt går som plan, eller exakt 10 minuter om allt går som plan. Är det den blackjacken som ligger var klockan 1 på 13 000 fot där? Det är bra, de har fällt 12 robotar varav 8 mot luftvärnet och 4 mot ammunitionsförråden. Utgå dock inte ifrån att det innebär att flygplan som startar saknar ammunition, för de kan mycket väl använda. Jag har någonting visuellt. Det borde vara han. Ja, det måste vara blackjacken då. Borde ju vara så pass stor som den syns också. Han syns på radarn också. Just det. Och länk 16? Ja, rätt sagt, det är faktiskt länk 16 som ser dem. Jag ser dem inte på radarn. Och nu fick jag kontakt. Ja, så. Passerar nosen nu. Jonathan, vi har ju fortfarande din tvåa på våran radiofrekvens, men det... Det går egentligen inte att fixa såvida man inte helt byter radiofrekvenserna helt och hållet. Ja, men det påminner mig om att jag ska slå över till den radiokanalen också. Nu kan ni se om de passerar på våran vänstersida här strax. Yes. Du är en så bra rice-slider. Ja, här har vi alltså en blackjack. TU-160. Lågt han flyger. Han ligger bara på 2013. Ja, det blir för mycket tjat från alla i White Station. Shooter kommer börja svänga ut från land nu så att vi inte flyger in över Sochi för tidigt. Hur är det nu? Ska lampor blinka när man är i luften eller när man är på marken? Reglerna vet jag inte. Det enda jag vet är att man kan ställa in antal blinkningar på stjärtfenan. Jag har ställt 2 blink. Nej, just det. Sätter jag 3 då. Nej, men jag har för att man ska vilja ha steady. Eller i luften då? Ja, jag har satt steady. Jag har stängt av blinket. Shuru kommer ligga på kurs 210 utifrån havet och vara beredd att sticka in strax efter att jag hade tänkt mig så här att jag börjar röra mig in mot basen då kryssningsrobotarna ligger ungefär. Jag har inte ens kört på länken. Alltså jag svänger i princip in framför er snart så. Jag bara bekräfta att min kurs tar mig. Jag vet nog kanske nog ökade 215. Du kanske är osynlig på radar. Då borde jag ligga som en spik rakt ut från kusten där. Så att vi inte. Bränslestatus är också helt okej. Okay. Ligger någonstans runt 90. Om jag skulle ta och fälla tanken! Alltså man tjänar typ ingenting på det. Jag vet. Jag tänker inte fälla extra tank. Det enda man tjänar på det är om man typ går cold i steg 3 och på flyr från en bandit eller från en... Alltså här. Om jag fäller någonting så blir det givetvis på hemvägen då, men... Ja, nu har jag lag spike. Ja, du den... Nej. Åh, gud. Shit. Ja. Välkommen till varför jag och min rotkamrat ligger längre ifrån varandra än vad ni gör. Ja, jag tror det kan vara bra. Vi ska komma in och behöva göra en combat spread of it. Intressant att... Det måste ha varit uppkopplingen som strulade då, därför att jag fick inget hack överhuvudtaget. Det blir så där ibland, jag vet inte det. Svårt att säga vad det är.
det flyter ju ruskigt bra när man bara spelar så här vanligt. Men ni fick också lagspiken eller? Ja, jag fick samtidigt. Nej, jag märkte inte av något. Det var intressant. Det är bara Trump. Det är för att det är du som... Mr. Wi-Fi! Eller kör du det också, Iko? Nej, fan. Jag har som sagt dragit kabel för över 1000 spänn för att ha in i det här rummet. Ska fan användas. Vad har du? 200 eller? Nej, jag tror bara det är 100. Eller 150 kanske. Okej. Jag hade stängt koll på det förut. Vänta på kryssningsrobotarna. Alltså, kunde inte ryssarna investerat i snabbare kryssningsrobotar? De brukar ligga på typ 13 megabyte per sekund. Alltså. Det ligger väl där. Men Jonathan, det är ju det de har gjort nu. Ja, de har ju... Deras nukleära... Gjorde fast det bra. Hjälper inte oss. Liksom, nej. Vad har de där egentligen för fart nu? Det ska... Gud, jag längtar till... Alltså, serien Chernobyl var ju så ruskigt bra. Nu vill jag bara se en serie som handlar om den där olyckan med... Kursk. Den där kryssningsmissilen. Nej, kryssningsmissilen. Det var ju så ruskigt skumt. De verkar ha hållit till på någon plattform ute i Barentshav där. Dog ju jättemånga tekniker och forskare och... Ja, du får nog vänta. Du får vänta 30 år och ett regimskifte innan det händer liksom. Ja, men typ. Och dessutom så får du hoppas på att den dessutom får kultstatus. Ja. Hur ser det ut? Vi är strax vid brytpunkt 3. Kryssningsrobotarna är fortfarande på väg. Jag ligger bakom er just nu. Det kommer bli ganska saftig vänstersväng, va? Ja, jag tror vi tar ett högervarv kanske och väntar in då tills det börjar hända saker. Det kan vi göra. Eller så kan vi vara lite cheeky. Det är ett SA3-batteri där. Det betyder relativt kort räckvidd. Vi skulle kunna svänga in efter kryssningsrobotan nu faktiskt. Ja, den är bandit på länken långt upp i... Höger. Klockan 1 ungefär. Shooter svänger in mot Sochi och litar helt enkelt på att det här kommer funka. Våran uppgift är ju Sochi, så att annars hade vi satt fart och det skyddat bombarna, men det är inte vårt uppdrag. Bombarna har 4 stycken F-16 med fler AMRAM-roboten, eller 4 stycken F-18. Får se, 7-5 kan vi lägga oss på. Du gick från 1 plus till... 3 plus. Då går vi in mot Sochi. Gör en svag sväng här. I alla fall 4 stycken F-15 med 8 AMRAMs var. Så de plockade tydligen en 160 i alla fall. Men jag går in mot Sochi med Max Mill nu i alla fall. Shooter fence in. Springfield armed and ready. Jag kommer öppna anfallet med en robot 75 och sen så kommer jag se om sen så kommer jag komma runt och anfalla igen helt enkelt. 3. Robotarna går in över land nu. Må de träffa, säger jag ju bara. Och vi förväntar oss MiG-29A. Ja, robotarna har träffat... MiG-29 på väg mot Sochi just nu. Just det. Robotarna har träffat, jag säger igen, robotarna har träffat. Anfall Sochi, anfall Sochi, anfall Sochi. Så ställer vi in aktpost och... B3 borde det väl vara. Japp. Yep. Där har jag någonting på. Den syns på raden. Och här sen på bra kurs. Höjd Angel 26. Alla flygplan, weapons free. Zon 1. Ska vi ta hand om det där MiG-29 när det första vi gör, eller? Låter bra. Ska du gå in, eller? Jag har den låst. Nej,
kör TVS nu. Tror du har visuellt på Sochi och bränderna där? Just det, jag ska stå över till... Var inte EFF på? Nej, jag hade inte min EFF på. Den visar som röd. Satan, spike, alltså... Like spike, satan. Mycket explosioner ner på Sochi. Jag hatar att vara den killen som ger er de dåliga nyheterna, men vi har MiG-21 som taxar på banan. Ja, de är ju Ground Pounders jobb. Jag vet. Men vad jag försöker säga till er är att de kommer antagligen starta snart. Full rulle, jag går combat. Anfaller här. Trean, jag kör TVS. Hur gjorde man för att titta på hur många de är i gruppen liksom? Man kunde ju zooma in. Det kommer jag inte ihåg. Ja, då kunde man ju se vilken utav dem man låter. Ja, jag har ingen STT än. Nej, jag kör TVS, så jag tar den längst bak först. Expand zoom är lillfingerknappen. Shuro går in med jaken. Jag tar den sista miggen. Ja, då tror jag den är range cirka 20. Jag har den visuellt. Missade. Jag kommer ta en vända över helikopterplattan nu. Med haken. Vem tar skottet? Ettan får börja. Ja, jag har inte rätt räckvidd än. Det där har ju... Varför har jag låst på den där när vi har en massa annat där? Nu börjar det enda grejer. Trean är inre. Oops. Uh-oh. En Black Shark är utslagen. Första biggen står på banan. Ja. Anfaller ni 29 nu eller? Yes. Är det fritt att en ta skott? Lågt. Är det en fritt att ta skott? Ja, skjut. Fox 3. Okej, en MiG-21 är på väg upp i luften nu. Jag går försöker störa take-offen för MiG-21 2 där. Kom igen nu, om vi bara kan få in den här träffen. Shit, jag tror jag blir träffad. Fan! Folk 3. Skjuter ut mig. Vision sköt ner Airfix! Va? Nej. Jo. Är det sant? Hatar att vara den killen, grabbar, men vi har MiG-21 i luften här. Jag kommer behöva hjälp. Vad fan? I och för sig, vi har en MiG där. Jag tror att jag kan plocka. Se, vart tog han vägen? Sorry. Där igen, i Ground Clutter. Varför sköt du på mig för? Jag hade bara en lås. Alltså, du låg ju mitt i gränsen. Ja, men vad fan, kunde väl gått ut på combat spread? Ja, jag visste ju inte att det var du heller. Splash! IFF? 3 EK. Nej, jag vet inte, jag har ingen IFF. Ja, men har du slagit på IFF då? Fast man får väl bara på raden, eller? Ja, men man får nog slå på med vredet där nere. Till vänster. Jag var jättetråkig att bara be om lite F-16-skydd över Sochi. Standby. Ja, jag hjälper jagarna. Fuck, ja. En MiG på väg upp luften, jag ska se om jag kan plocka honom igen sen startar. Ja, det där suger, fan.
Ja, eller också så extendar du ut därifrån shooter och låter F-16 återvända. Alltså jag har rätt taskigt med, jag har rätt taskigt med bränsle. Ja, men ge dig därifrån då. Jag vill inte ge mig härifrån förrän jag har åtminstone fått iväg mina Mavericks. Jag får ingen ton på den där så. Nu flyger du rakt mot Ico, Vision. Ja, jo, jag ser att det är en, han skjuter ju på någonting där. Ja, jag skjuter lite guns på den, jag tror att han går ner. Vi prövar 75 igen då. Vi har en taxande björn som jag vill. 223 för Sochi. Jag ser ju tyvärr inte några reds på den här skärmen, så jag kan inte ge några... Fox. Ja, nu. Splash. Jag går mot Sochi. Ja, det var ju snöpligt. Ja, jag fick en kill i alla fall. Båda MiG 21, båda MiG 29 är borta i alla fall. Ja, det sög. Du måste ha varit väldigt involverad. Ja, jag kom helt för nära. Trodde vi hade mer avstånd. Men jag tror att jag tappar ju er, alltså... Du där! Att, jag har visuellt på en... Ja. Har jag en robot kvar? Ja, det har jag. Fan. Erik, du gick med full brännare in, va? Ja. Fan! Mig på mig! Mig på mig! Du har en klockan 6. Bryt, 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 bryt. Det tror jag inte. Bryt, bryt, bryt. Fox 2. Han går lågt. Snyggt, snyggt, snyggt. Alltså jag lyckas inte få låsning med de här vanliga radar modesen. Han är rakt upp. Din jag ser honom. Var någonstans behöver ni hjälp? Över Sochi, över Sochi. Jag är engagerad av MiG 21. En jävel till drar iväg. Se om jag inte kan få en robot i häcken på den här jäken. Fox 2. Den där roboten går var bortkastad. Ja, du har solen där. Ser ni vad som rykande på väg ner där? Fiendens mainstay. Jag såg den tidigare. Jag övervägde att försöka ta ett skott mot den, men... Jag har låsning på någon här. Bekräfta att vem du skjuter på först bara så. Det är en MiG som går rakt ut mot havet nu. Typ av MiG. Är 21. Ja. Fan. Utgår bara från att det är 21:orna som är farliga. Resten av dem är antagligen markattackplan. Jag ska se om jag inte kan gå slösa bort det sista av AK:n ammunitionen på... Jag lägger där har vi en björn. Björnjävel. Där, yes! Jag träffade cockpit! Där. Wow, där har vi frogfoot. Ico fick kill på mainstay. 0-1, jävlar vad lågt de är. Vad lågt de är alltså. Där nere. Hänger jag i min fallskärm. Ett tu brute, ett tu. Ja, det där, jag är inte nöjd med det där. Jag har jäkligt dåligt min bränsle, så jag ska verkligen försöka. Så ska vi se om vi inte kan få iväg en datans robot mot... Ja, men om du har dåligt med bränsle så ska... Behöver du inte wasta planet? Jag har mina vanliga problem med robot 75, så...
Du behöver inte ligga så nära. Ta extend lite. Flyg bort några mil. Och där har vi en jävla massa ekor. Där har... Så, då har jag ett... Jag tar ett varv till och försöker få åtminstone en björn med en 75a. Det är någon kärra som flyger lågt över vattnet precis vid Sochi. Jag har 50% bränsle kvar, så det jag borde vara okej. Okay. Ja, men då är det okej med bränsle. Fan. Framförallt om jag håller mig till max mil så. Jag vänder tillbaka mot Sochi. Flyg efter en man. Nu har jag ett skott på gång igen. Rifle! Splash! Så jag har ekon här, jag vill låsa. En björn har startat. En friendly har en bandit på sin sexa. Det är för nära för att ta skott med foxen. Jag ser ingen på min sexa i alla fall. Är det en av F-16 som har en på sexan? Ja, jag har den. Jag ser den. Jag har låst in på honom. Jag sticker härifrån. Jag X3. Jag har fått god utdelning för eller för sig. Vi kan akta robot. Ja, jag är död. Shit. Du har en till på din sexa där Vision. Vad jag ska pröva nu kommer vara fullständigt jävla banalt, men det kan funka. Var det den Fox 2 som träffade mig? Det måste det ha varit. Jag fick ingen ja, process. Det var en MiG 21 till där som kom från ingenstans. Ja. Okay, han är lågt nu, Vision. Det är mitt tecken för klockan att 12 lågt. Get the hell out of Dodge. Ja, nu svängde du fel. Nu är han din sexa. Ja, vad är det där? Högt. Är det där Iko eller? Nej, han är nedskjuten. Iko död. Du har en... Din klockan 6. Dyker ner lågt nu. Nu gör jag det här avsiktligt. Shooter har fällt allt och är på väg bort från stridszonen. Ah, spike. Fortfarande på 6an. Shooter är på väg ut ur målområdet. Jag tror att jag har lite mer bly i mig än vad jag borde ha. Kör din helmet mounted Nej, jag ser honom, men... Picker bort sleven så kommer det låsa bort. Vi har tappat fyra flickan, vi har tappat Iko, Vision ligger i kurvstrid. Och jag tappade alla min vapenlast igen. Men fortsätt. Fortsätt så. Han är rakt över in klockan 3. Push. Detriment och Subus, de har slutat skjuta ner varandra, vilket är bra. Tappat för mycket asset. Där, jag har honom, fan. Trackar jag den, når inte dit. Nej, vad gjorde du? Jag var tvungen att släppa. Rakt upp nu. Okej. Vänster, banka vänster upp. Rupp. I F6 som vill ligga i 400 knop om dra max G. Då vinner du. Enfield 1-1, Overlord, bra, 166-418 at 6000. Så jag har begränsning i min track jag gör, jag kan inte titta uppåt. Får sjunka ner. Det funkar, kan du inte göra någonting åt nu, bara kurva. Och här trodde jag att det skulle vara MiG-29 som skulle vara ert stora problem. Vänta.
Han är långt bort nu, så du borde kunna kurva upp på honom. Ser du honom? Nej, det har han inte är, visst. Han är typ rakt framför dig. Nej, nej, fortsätt kurva åt det hållet. Han ligger på din flight vector nu. Samma höjd, som sagt var. Fortsätt sväng. Lite utrymme. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 128-430 at 8000 flanking. Din klockan 3 lågt. Eller klockan 9 lågt menar jag. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 155-424 at 5000 cold. Har ingen rörelse, vad fan? Enfield 1-1, Overlord, Bra, 153-427 at 5000 flanking. Two, engage bandits. Nu går han högt. Jag försökte skicka min router 2 för att hjälpa till, men han vill inte. Vi sätter honom på navigation, return to base då. Two, RTB. Förbannelse. Han är lägre din klockan 7. För att avbryta så dyk lågt och så hemåt. Cold flight. Ja, jag är bingo nu. Fan. Han är högt. Ja, jag får disengage. I övrigt så 1, 2, 3, 4, 5, 6 bombplan har klarat sig och alla fem... Alla han skjuter! Fem. Bryt! Flär! Snyggt. Bra. Missleved. Han är fortfarande på dig. Nej, jag måste ta han. Jag måste ta han. Så att det står 1-1. Han passerar rakt under dig nu. In mot land. Din trea. Jaha, nej. Nu är han högt. Jag kommer få soppa torsk. Vars är alla blåa? Har vi ingen till? Nej, du har skjutit ner alla. Alltså, hela poängen är att det är ni som ska ta hand om de här jaktplanen. Jag var attacken. Jag försökte förvarna er om att MiG-21erna var på väg upp. Ja, men det är bara en. Det är bara en. Nu är det så här, Jonathan. MiG-29:orna var på väg mot Sochi. Ja, jag säger inte mot deras beslut. Jag säger inte mot deras beslut. Och de var redan i luften. Ja, jag säger inte mot dig. Alltså, jag måste kolla här. Jaha, jo, det är några stycken. Han har inte följt lika mycket i svängen i alla fall. Ja, men jag måste hemåt. Det här går inte. Jag måste hemåt. Han är ju där nere en bra bit bort nu, så om du svänger runt så kan du få honom på nosen. Nu borde han ju vara din klockan 12 lågt. Han är typ... fan. Ja, nu vet jag inte var du är på väg. Har du koll på honom, eller? Nej, men jag kollar på... Han var typ norr om basen förut. Klockan 7. Men jag måste sticka, jag kan inte... Jag testar det. Det är inte mycket. 2000... 1400, eller vet det. Ja, man måste högt som fan. Ja, som så fan. Ja, det här går sluta illa. Jag har bingo. Närmaste bas är Novorossiysk. Men den ligger rätt långt bort, är jag rädd. Undrar om han är på mig, eller stackarna. De har ju inte något mycket bränsle heller. Nej, han har nog avbrutit. Du har andra sett en tanker 174 km bort. Där sa du någonting. Vad har den för tacken? Jag vet inte vad den har för tacken, men Dumbo... Nej, han ligger på vändpunkten på sin orbit. Han kommer svänga åt andra hållet snart nog så. Ja, men jag tror jag nej, men jag har... Ja, han måste ju vara för sig höjd. 3000, ja. Han är...
annars avbrutet. Stäng av efterbränningskammaren som du kan. Du behöver inte bränna mer bränsle. Nej, det här är... Fuck, här kommer jag tappa. Ja, men jag kan flyga mot våra linjer. Nu har du heading 300 för 114 nautiska. 300? 300. Du har Krymsk eller Novorossiysk som alternativa landningsplatser. Krymsk är egentligen den bästa. Och jag vet, men jag vet inte hur mycket... Det kan vara så att du kommer inom räckhåll för Krasnodars luftvärn där, men om du vill chansa liksom så... Jag ska se, men det kan jag säga. Novo är ju snäppet närmare, men det är kanske... Fast den banan är kortare. Den är lika kort som Galinsik. Men det är ju... Andra sidan så kommer han ju landa utan bränsle, så att... Han kommer vara as light as can be. Kanske bättre att rulla ut i gräset än att få soppatorsk och krascha i en bergsida. 296. 296. Ja, det är 296. Ja, det är sant. Krymsky är nästan en tredjedel landningsbanan. Jag har inte tänkt på det förut, jag har bara tänkt på att det är glänsigt. Ja, nu är du på ångan alltså. 1000 pounds. Lycka till! Men! Nu går jag ner på 1300 pounds. Så nu har jag typ 30 minuter bränsle, eller 40 minuter nästan. Om jag går ner för ytterligare då. Jag snår det här. 1000 per timme, då har vi ju en timmes flyg. Tur. Där. Bra bränsleeffektivitet, kärran, måste ju ändå säga. Kan du släppa allt här? Ja, du är fortfarande uppe och flyger. Jag kommer ju att... ska säga... Vars ligger den där Novorossiysk? Den ligger upp längs med kusten. Så... 302-160. Ja. Nej. Ja, jag har fått det. Glensik ligger ju ännu närmare. Fast den brinner väldigt mycket. Alltså, just det, den är nedstängd. Väldigt, vi kommer passera Glensik, så vi kan ju titta där borta i all röken och flammorna och bränderna. Inte direkt vad jag skulle rekommendera som landningsplats. Men jag kan inte ens uttala det. Novorossiysk. Säg bara Novo. Jag tänkte jag skulle få en språklektion här av Erik. Lära mig uttala det faktiskt. 301 grader. 95 miles. Det här blir spännande. F-15-planen är på väg in mot Anapa i alla fall. Misstänker att de också har rätt ut med bränsle. De har flugit lite längre. Syns tankplanet på länken här? Det är svårt att veta vilken som är vilken. Men... Tankplanet ligger över Novo just nu. Eller på väg mot Novo ungefär. Men har du nått dit bort så kommer du ha kunna nå en flygbas lika enkelt. Jag är glad att jag är på höjd nu i alla fall. Det flyger hyfsat snart. Ja, det är påminner bara om att jag har kommit en kvarts på vägen nu, så att... Jag påminner så att jag behöver kolla min egen bränslesituation, men den ser bra ut, så där har jag ingenting att oroa mig för. Va? Möjligtvis att fienden har fått en Maverick-robot och några tomma automatkanonkapslar att leka med, men... Jag har ju i och för sig... Ja, nej, jag tror jag... Fan, ska jag... Nej, jag har ju aldrig lufttankar. Det är nog lika bra att jag satsar på att landa. Ja, jag tror du klarar det.
du kommer klara dig i just fine vision. Eller jag får upptäcka hur den här glidflyger. Ja du, det går 100 pounds per typ 3 minuter. Helvetet. Planet kan förhoppningsvis fortfarande överraska dig om inte annat. Det betyder att du har en halvtimmas flygning kvar. Jag kan säga att det är inte en halvtimme till... Nej, okej. Nej, det är inte en halvtimme till Novo eller Anapa. Eller Krymsk. Eller Anapa kanske är det, därför att Anapa kommer snart bli väldigt upptagen med alla bombplan och F-15-plan, men... Ja, det går ju inte att begära fuel emergency. Det borde det faktiskt gå, men Eagle Dynamics har inte direkt lagt så mycket engagemang i sin ATC-motor direkt. Det går att gå upp mot Krymsk annars. Ja, min roteman verkar gå upp mot Krymsk. Det ska bli intressant att se vad han spenderade sina robotskott. Han är nog bara på väg till Anapa. Han bara Han var på väg till Novo. Han var på väg till Novo tydligen. Han kommer bara in från land istället för från havet. Varför skulle han gå till en landstad? Bränsle, med? Nej, alltså jag har lärt mig att... Och det här lärde jag mig den hårda vägen. Det var därför jag var tvungen att sätta restriktioner på Eagle-planen. Att generellt sett så går plan till närmsta flygbasen om de får order att återvända till basen. Ja, nej, jag måste tacka för mig. Ha det bra, ja. Iko. Det var trevligt tack, att du var med. Lycka till med landningen. Ja, det här kommer Vision klara utan problem. Ja, jag tror fan också. Jag har landat i en skog, kan jag upplysa om. Behöver vi skicka Search and Rescue? Japp. Yep. En skog och så är det en liten å precis bredvid som... Oj, massa åar här. Jag har goda nyheter åt dig dock. Fienden har inga KA-50 kvar att skicka efter dig. Vad ska de göra det? Jag är mer värd mer levande än död för... Ja, det är bara att påbörja knalla längs med kusten. Just nu oroar de sig nog mer över... Jag tror jag fick en bekräftelse på att Moskva-kryssaren hade blivit förstörd också, så vi får väl se. Ja, nu har jag bränslevarning. Shooter har basen i sikte. Ja, jag kanske inte ska fälla ut ställen redan, men... Du har 67,5 nautiska mil kvar. Pratar med mig eller Vision? Med Vision. Du har inte bränslenödläge, så det är problemet om just nu. Låter bra. Det är ganska bergigt här. Jag har ingen visuell på någon bas eller bana. Nej, men om du lyssnar så ger jag dig... Ja. Ja då. 300 grader. 64,4. Ja, men jag tror att jag... Men motorn kommer typ att stanna på banan. Det spelar ingen roll. Nej. På 900 fortfarande. Det är typ 899 nu kanske. 890. Ja, du har kommit ungefär halvvägs. Halvvägs? Oj. Yes. Tur att gå in för landning.
herregud, 200 knopar. 206, 204. Ja, där är den. Okej, nu ser jag den. Det är den där andra som vi höll på att tro var Glenschik förra gången. Japp. Då vet vi var jag ska kolla. Det är den där bukten där borta då. Okej. Det är bra det. Summa sådär var Vision kommer att vara för alfa vid det bränsleläget. Aj, lite väl hårt. Ja, men vingarna höll sig i alla fall över marken. Just det, jag behöver göra så där också. Du. Skjuter du på marken? Åh, det känns långt bort där nu. Oroa dig inte, du kommer klara det här. Vi tror på dig. Vad är det? Ser jag din rote 2, alltså två eagles i samma bild. Alltså rote 2 verkar ha anropat en bas men ändå var på vägen mot Anapa. På tal om på vägen mot Anapa, det verkar som Eagle-planen också är det, så jag behöver nog get the fuck off the active väldigt, väldigt fort. Utan att gasa in i batteriet där framme. Jag tror jag hittar en bra nivå nu, alltså nu rör sig knappt nätaren. Nu går han på typ 799. 45 miles. Ja, det är lugnt tror jag. 299 grader. Ah, de svängde runt. Ah, ja, Anapa ville att det skulle komma in från andra hållet. Det förklarar saken. De vill inte att det skulle landa från vattnet. Ah. Körde du på hela banan? Nu kunde du kört av typ på mitten? Nej, inte dit jag ska parkera. Hade du kunnat? Ja. Du kan köra in och sen köra på taxivägen och sen korsa banan. Det är för sig sant. Istället för att blocka banan som en douchebag. Jag har varit lite av en douchebag idag så jag får ta det. Jag har varit en stor douchebag, skjuter ner ettan. Men du, jävlar vad det brinner där. Är det där Glenstick? Ja, det är Glenstick. Den ligger på andra sidan viken bortom där. Ja, nu ser jag, ser den. Det är så jävligt. Åh, så långt det känns. Men jag ligger lite frack i dykning nu så jag har bra fart ändå, 245 snart. Jag behöver parkera den här kärnan så att jag kan börja titta på andras landningar också. Ups, kanske inte ska... Jo, jag skulle kunna köra Jettison på robotarna, men de här måste jag spara för skattebetalarna. AMRAM-robotarna är dyra. Ja, de är svindyra. Eagle-planen gick runt en hel vända. Väldigt mycket douchebag av mig där. Då har vi... Där hade vi Vision. Ja, men du får väl se det från den positiva sidan. Hade du inte skjutit ner mig hade du haft en AMRAM till hängande där på vingen. Precis. Spara vikt. Och sen lever du ju också. Ja, jo. Jag överlevde faktiskt. Otroligt nog. Oh yeah.
fucking god. Till Sochi, där flög jag på min stol. Där kom min tvåa ner på marken. Jag håller på att backa in i hangaren. Så, den tjatar ur. Lite nagelbitar där. 26 miles. Shooter har paket. 50 pounds. Ja, men alltså bränslet kommer att vara kvar. Men frågan är ju bara, jag har ju bara ett försök att sätta landningen. Och börjar jag vilja så modellera gas och sådär, då försvinner ju sista dropparna där. Ja, men du är rätt lätt så du kan landa långsam. Pia flickan, jag är rätt övertygad om att koalitionen kommer erbjuda en belöning på många rubles för den som hjälper nedskjutna piloter. Så vi får helt enkelt hoppas på att han hamnar hos någon som svälter istället för hårdkokta kommunister. Ja, banan i sikte i alla fall, så jag kan börja planera. Jag kommer aldrig komma hem igen. F-15-planen är på vägen för landning också. Jag står parkerad och glad i min lilla hangar. Ja, våra gamla bas har ju sett bättre dagar. Den har ju det. Ja. Jag fick gå ner på idle. Det känns bra. Jag tänkte precis fråga, drog du precis av gasen eller tog du soppan slut? Ja, 599. Din elektronik borde väl ändå rimligtvis dö när soppan tar slut, så. Finns ju sån reservkraft faktiskt. Mm. Med det hypergoliska bränslet då. Ja, precis. Eller, fan heter det? Ja, vi tar det. Hydrazin, va? Hydrazin, alltså. Nasty stuff. Colt 1 och Colt 2 är på banan. Eagle Dynamics borde lägga in såna här bromsvajrar. Så ja, man kan liksom begära det från ATC:n. Just det. Och så nödlanda med vajer. Rent spontant känns det som att Colt 1-3 kommer gå i backen. Han cirklar lite väl mycket där alltså. Jag har ingen aning om vad Colt 1-4 sysslar med. Snacka om att jag kommer att ha gjort slut på varenda droppe alltså. Men det är fortfarande, det är inte kritiskt ändå. Nu har jag 550 pounds. Vad är det för hastighet? 226. Ja, det är ju bara att poppa ner ställen här snart och göra en svänga in liksom.
Ja, jag har fått tillstånd också. Vad snällt av dem. Jag tror vi har lite vind idag, va? Visst? Det har vi nog. Vektorn är ju typ halvvägs mot ena sidan av hudden. Jag kände vi drev lite ur kurs förut. E1-3 är på väg. Vad 1-4 sysslar med, det vet jag fortfarande inte. Ja, då kör vi då. Fan, sidvind säkert också, det blir trevligt. Oj, oj, oj. Du har det här. Ja, så nu behöver jag inte bry mig om bränslet längre i sig. Nästan, oj, jag måste komma lite ner. Ja, här blir nog tight om du ska få in den här på... Ja. Ja, det är en kort jävla bana, ja. Ja, du kommer ju inte direkt rakt på heller. Gå runt. Vad händer? Vad händer? Vad händer? Gå runt. Staket för över. Staket för över. Glöm inte fälla in bromsarna. Bromsar. Om du har bränsle och tar det till... Krymsk ligger rakt fram. Fortsätt bara rakt fram. Fortsätt bara rakt fram så har du Krymsk. Nästan perfekt inflygning. Över bergen, eller? Ja, 35 kilometer. Där ska vi se. De bergen är inte höga alls. kurs 0.15 för 25 för okay. Så har du Krymsk där. Och Krymsk ligger precis innan sjön. Jag har visuellt tror jag. På någonting där. Yes. Oj, jag behöver inte flyga så fort. Nej, det behöver du inte. Den är så jävla lätt nu också. Den accelererar som en raket. Ja, jag har 230 pounds. Jävla ryssbanor. Varför byggde de så där för? Därför att MiG-21 och MiG-23 inte behövde så säkert mycket mer än så. 17 grader. Det hade den inte. Du behöver svänga, Vision. Du behöver svänga 17 grader. Ja. Men var så är den? Alltså, bara för att man tror att man har visual på en bas betyder inte att man har det. Ja, där. Ja, nu har jag den. Ja, nu ser jag att ni säger så. För det är en läxa jag har fått lära mig många gånger. Så den... Jag kan inte ens komma på hur många gånger det faktiskt har hänt med att jag liksom bara... Åh, men... Så mycket längre är den ju inte. Den är tillräckligt mycket längre. Ja, men det... Och så kommer det in bättre här. Du behöver inte gå runt precis och ta halva banan bara för att... Nej, men det blir bra. Det här kan bli en normal landning. Det är bara runda hyreskasernan. Krymsk är 2,5 kilometer. Medan Novo var 1,8. Så jag skulle säga att den är längre. Ja, jo, det är längre. Jo, det syns nog. Dessutom har du inte en massa bombplan i pattern. Du gör så här. Du kan nog, du behöver ta ut ställen, men du kan ju gena lite grann i kurvan här, tror jag. Vilka äventyr. Om det finns en massa flankerpiloter där som kommer vilja ta en närmare titt på ditt plan, om inte annat. Så vet du, den här... sträckade 2 graders. Ja. Och flightvektorn på övre delen av den här bracketen. Hur står det till med bränsle förresten?
Ja, det är lugnt. Spelar ingen 200, roll, antingen kommer han fram eller också kommer han inte fram. 200, 200. Han är committed nu. 200 pounds, sa du. Ligger kanske lite högt, eller? Nej. Däremot snett. Jag skulle vilja stabilisera mig tidigare. Ja, men det är bara att fortsätta kurva in. Du behöver inte ligga i rak kurs precis innan. Bara du kommer ner rakt på fältet. Nu är jag on speed. Han ligger väldigt högt. Och du ligger... Det är långt, det är långt, det är långt. Tror du kan dra ut luftbromsarna? Det blir jättebra. Så håller du den där. Håll den där. Ja, det är lugnt. Ja, men det är 90 knop när jag kan ställa mig. Nej, så. Yay! Och ställer du på bromsarna? Ja. Du kan parkera borta vid Frogfootsen där i slutet av banan, så tankar de om dig. Så ställer du på bromsarna, så tar du gasen i botten och ser hur länge du kan stå med efterbrännkammare. Ja, men jag är nere på 100 nu. Ja, men 100 pounds, det är ändå, då kan man ju taxa runt hela banan. Nej, men jag svänger av här. Du har inte mycket till val. Mm. Ja, det där var snyggt fluget. Riktigt snyggt fluget. Odramatiskt. Nej, då... Nej, men det var faktiskt bättre att komma hit faktiskt. Det var som ni sa, den låg ju bättre till i riktning, så att säga. Titta, här har vi ju tankfaciliteter säkert. Vi får bara hoppas att planet kan drivas på rysk bränsle. Går att flyga hit lite igen. Puh. Ja, då är du bara minus en F-16 det här uppdraget. Jag är inte minus en. Nej, och IK överlevde ju också. Eller gjorde han det? Nej, han blev nedskjuten. Han blev nedskjuten. Det står här. Aircraft minus one. Vart läser du det? Om man trycker på E, få upp poänglistan. Herregud, fick jag 4 flygplan. Det kommer vara intressant nog att... Ja, men det räknar väl de på marken också, antar jag. Ja, men ändå. Tack-viewen kommer bli intressant att titta på, kan jag bara säga. Ja, jo, jag ser fram emot detta. Frågan är om Vision gör det. Å andra sidan, okay, Vision... Det var intressant att se för oss alla att se hur vi låg, liksom. Yes. Vision, du säger till när du är klar helt enkelt, så... Parking brake på och den håller på att stängas av. Nej, men